sitt förstånd. Ska vi se vem det är. Det är Tommy eller Johan Brunesson med sin stora. Ja, man tittar då. De är bägge uppe två. Johan Runesson är det som trycker sig förbi. Men åh, där gick det åt. Ökar över till för Ljungdal, eller får se. Han kom igång igen i alla fall ner på en tredje plats. Så det är Runesson som ligger först. Och där skickar de ut honom ordentligt nu, stackars Ljungdal. Han blev sist helt plötsligt. Runesson vet jag inte vad han gör. Ja, han har fått något krångel, så han vill ta sig ifrån och släpper förbi dem. Mycket sportsligt gjort. Märker man att man får fel på bilen, ja, då är det bättre att gå åt sidan. Släppa förbi dem. Då har vi ju en stil med 39. Är det Lina Johansson? Om jag såg rätt eller? Nej, såg jag. Jag gillar på långt avstånd. Jo, men visst är det Nina? Hej Nina! Det var nära där att Johan Karlsson Lessebo tryckte sig upp i sidan. Men Nina, hon fick ner Pelle igen. Lyckades hålla östra platsen. Och Johan, han har kommit igång här igen med sitt gamla skåp. Sexan, en rusa upp för backen. Nina, hon tar 5 meter där. Men det är jävla klättrar. Och Galtiga ett också. Det är nummer 6, Johan Jeppsson, som ligger på. Hälsa på Lesmoföraren. Lina, hon klättrar upp lite och håller tätt in till ballen. Sen trycker hon ner Pelle och får 10 meter. Det är härligt. Här glider det gärna ut. Men det går bra ändå, för hon har ju innebörjet längre ner. Men de andra kommer i fatt.